Goddagens, mitt namn är Johan Bok. Den 23 till 24 oktober är det dags för Sight Vision-dagarna i Örebro. Jag kommer vara med på båda dagarna och även lite på minglet på kvällen, givetvis. Den 23 oktober har jag ett morgonseminarium som handlar om en digital förändringsresa, det vill säga hur man går från ett strategiskt beslut till en uppnådd effekt. Jag skrev en liten bok, en handbok, kring vägen till den digitala arbetsplatsen tillsammans med Sight Vision. Och det är ju massa effektmål man vill ha fram. Man vill till exempel ha bättre samarbete, bättre kommunikation och effektiva processer. Och det kommer vi prata om, hur man lyckas med i praktiken.